Ciao ragazzi, välkommen till en ny vlogg. Vi ska bo kvar i rum en vecka till. Och vi ska bo borta vid Piazza Navona. Så det ska bli nice. Men nu vet vi inte för nu har vi typ 4 timmar kvar så vi får checka in där. Och vi ska bege oss härifrån snart. Så det blir nog bra. Får se vad vi gör, kanske gå på något fika eller någonting så länge. Men det är det som kommer hända då. Just det. Okej, GS. Var har vi slått oss ner nu? Nu har vi slått oss ner på ett ställe som har lite mindre. Vad heter det? Ginger. Det låg ju väldigt nära där vi bodde innan. För ja. Vi har ju lite tid att döda nu, som du nämnde, så att... Exakt, vi tänkte att det är bättre att slå oss ner nu, för vi har väskor. De stora väskorna. Ja, det är jobbigt att gå runt med. Ja, men exakt. Och vad beställer du? Americano. Och en apelsinjuice va? Färsk apelsinjuice typ. Och jag tog en acai bowl. Så då får vi se när det kommer. Jajamensan, det är toppen här. Har vi kaffe, acai bowl. Hur god sånt är den här? Den såg riktigt magljus faktiskt. Det är orange juice. Ja, den är nog nypressad. Ja, det är jäkla fint. Det här blir lite att hugga in här. Ta ett litet kort. Tar vi ett kort. Sådär, nu är vi i vårt boende här. Ska visa er hur vi bor. Kommer man in. Öppnar vi upp här. Dun, dun, dun. Här har vi lite så här. Typ lite soffaktigt. Så man kan knyta skorna och det. Och sen här inne har vi en säng. Det här kommer vi inte använda. Men ja. Tjusigt. Sen har vi lite bord. Stolar. TV och det. Nu har vi här. Som ni ser det där tornet. Det är Piazza Nova. Eller Navona eller vad det heter. Sen har vi köket, så här mikrokombi ugn eller vad det är. Kylskåp och frys. Här har vi vårt kök. Toppen. Sen kommer man in till sovrummet. Fint. Och sen toaletten. Här var ju nyrenoverad också. Den är ju jävligt fräsch. Så det. Det är lite så här vi bor idag. Jävlar. Det är riktigt tjusigt här faktiskt. Ja. Över Rebus. Det är jättenära. Vi lökar. Det är jättefint väder idag. Ja. Men gud, jag är så lök. Nej. Har du visat utsikten? Jag har visat utsikten. Att vi bor så nära. Och just det, där är en liten... Jag vet inte vad man säger, men... Där. Under solen precis. Där är en liten takterrass. Man ska se... Det ska vara otroligt vacker view därifrån. Vi ska kanske upp och kolla den då. Men ja, det är så här. Det är så här vi kommer bo de närmaste 6 dagar vi stannar eller något. Så, ja. Det här blir ju toppen. Så nu blir det bara till att ta det lugnt, vi ska gå och handla som vanligt. Nu kommer till ett nytt ställe. Och idag gör vi nog inte så mycket faktiskt. Idag blir det bara att ta det lugnt. Måste ju ta det lugnt nu när vår mamma har åkt. Så man kan vila. Så det är det här kommer hända idag. Så får jag se när vi syns nästa gång. Hej så länge. Jag glömde visa er en sak. Kolla in vilken lyx! Vad har de gjort här med handdukarna? Är inte vad har vi på det, Rebecka? Vadå? Lyxen med handdukarna, var det? Nej, verkligen. Deep and blue ocean. Best place to escape. Jaha, det var dagens budord då. Och här har vi en view också. Aj, aj, aj. Nej. En sak som är säkert. Rom är fan min stad alltså. Älskar fan Rom. Men så, hörs vi. Sådär. God morgon, god morgon. Idag är det måndag den 15, va? Ja. November. Och idag ska vi hjälpa Rebecka med sitt jobb, fota lite och sånt där. Och sen ska jag leta upp en frisörsalong. Ska bara klippa sig. Det är fin i garnet. Så det är det som kommer hända idag. Så ni får hänga med sen när jag kommer till frisörsalongen. Så hej så länge. Mm-hmm.
Jag ser bilder på dem. Ja. Sådär. Då har vi tagit våra glassar. Mm. Så vi sitter på här vid Pantheon och äter vår glass. Tog yoghurt och choklad som vanligt. Det är de bästa ju. Ja, fy fan. Säger du? Ja, alltså yoghurt och choklad är det bästa. Ja. Ja, det var så bra. Jag måste äta innan de här smälter. Ja, innan du har din frisörtid. Just det. Jag fick en frisörtid vid 2 idag. Så då blir det frisör. Så nu tar vi en glass innan. Vi syns sen. Sådär, då har vi ätit upp bara en glass. Mm. Den var jättegod. Och nu är vi på väg till frisörsalongen. Det är lite nervös. Jajamän. Det ska jag snart klippa mig. Så ses vi där sen. Vad hette stället nu? Aveda. Aveda. Gud vad fint det blev. Har du hår i hela? Ja, helt. Om det blir så man måste ha mat. Okej, vänta då. Nu får du turn arounda lite. Oj, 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 oj. Vad duktig han var. Ja. Vi kan vi rekommendera om man vill klippa sig i Rom då? Ja, verkligen. Vad heter det? Alltså... Aveda. Nära Pantheon. Ja. Tycker jag. Tar vi. Idag ska vi till området Trastevere. Idag är det onsdag den 17 november. Och igår, lite upptäckning bara igår, så valde vi att ta en hel dag. Bara vara hemma, tog det lugnt, kolla lite bara på massa olika serier och filmer och sånt. Det är verkligen full gång här hela tiden, så man blir så slut. Ja, så det är väldigt skönt att ha bara lite så här lugna dagar också. Man gör verkligen ingenting då. Men, idag ska vi till Trastevere. Så jag tänkte att vi får hänga med och se. Det ska vara ett så här mysigt, det ska vara lite mer så här lite mysigt område om så här. Så, vi får se där nu. Nu har vi fått våran mat. Margarita, vad var det här? Jag vet inte ens. Någonting. Och sen en liten boll där det ska vara friterat och så är det carbonara här i. Gustav kör på en stor öl. Jag har en liten peach. Ska vi se hur det här är. Ja, och jävlar vad god det är också. Ser gott ut. Jajamän. Oj, du va. Det heter Pizzarios. Vi tröstar med det. Ja, då kör vi. Hugger vi. Sådär, då har vi packat ihop. Och ska bege oss. Så det här var allt för Rom. Det här året i alla fall. Kommer inte åka tillbaka dit igen. Men nästa år kommer jag inte åka dit säkert. Rom är en fantastisk stad. Min favoritstad faktiskt. Men, ni vet vad man ska göra. Like och prenumerera om ni vill. Så hörs vi nästa. Hej så länge.